och välkommen till DIKs motionsskola. Linnea Björnstam heter jag och är förbundssekreterare på DIK. DIK kommer att ha kongress i november och inför det så vill vi gärna ha förslag och tankar från medlemmar i form av motioner om vad DIK kan göra på ett bättre sätt och på ett annat sätt och vad DIK ska tycka och tänka de närmsta åren. För det är det som motioner handlar om. Vad vill du förändra? Vad är då en motion? En motion är ett skriftligt förslag och består av tre delar. I den första delen så beskriver man problemet. Så här, varför är det här ett problem? Och det är bra att göra det så tydligt och enkelt och kortfattat som möjligt. Så att det blir lätt för mottagaren att förstå. Sen föreslår man en lösning. Att jag har en idé om hur man kan lösa det här problemet och åstadkomma förändringen. Och slutligen så avslutar man motionerna med ett yrkande som är själva kravet på därför vill jag att någonting ska hända. Och där kan man alltid tänka att man skriver jag yrkar att och sen föreslår man en lösning kortfattat. Till exempel, du kanske tycker att DIK syns för lite och borde synas mer. Och tycker att ja, men om vi byter färg på loggan så att den blir neongrön, då kommer DIK att synas mycket bättre. Och skriver en motion om det och avslutar med att yrka att jag yrkar att DIK ska byta färg på loggan till neongrön. Innan du skickar in din motion så är det några saker du kan fundera över. Dels kan du fundera över, kan DIK göra det du föreslår? Och om vi går tillbaka till loggan igen så ja, DIK äger sin egen logga och kan absolut påverka hur den ska se ut och vilken färg den ska ha. Så det är ju helt rimligt att man skriver en motion till DIK om att ändra DIKs logga. Skulle det vara ett stort och omfattande lagförslag, då är det bättre att du formulerar att du vill att DIK ska försöka påverka snarare än att DIK ska ändra en lagstiftning. För det är inte DIK som äger det själva. Sen kan man fundera på om det är rimlig detaljnivå i den motion som du har tänkt att skriva. Med färgen på loggan kan man fundera på, ja kanske eller kanske inte. Kan det vara bättre att andra än just kongressen fattar beslut om den exakta färgen på en logotyp? Det får du fundera över innan du skickar in. När du skriver att-satser eller yrkanden så tänk på att det ska vara ett yrkande i varje att-sats. Så säg att du har förslag på färg för logotypen, neongrön, men du tycker också att det ska vara ett särskilt typsnitt. Tänk då på att skriva dem i olika yrkanden så att det inte blir två yrkanden i samma. Och sen slutligen, är förslagen realistiska? Är det här någonting som är möjligt att göra? Eller är det någonting som skulle kosta jättemycket pengar? Om man kopplar tillbaka till loggan igen, säger att när loggan är ändrad då ska DIK annonsera på alla Clear Channel Boards i hela landet. Är det rimligt utifrån ett ekonomiskt perspektiv? Så de där sakerna ska man ju alltid väga in om det är rimligt för organisationen. Motionen ska skickas in till DIK senast den 15 juni. Och det kan man göra via ett webbformulär på vår hemsida. Så på dik.se/kongress så finns all information om hur man skickar in och skriver in ett motion i formuläret. Styrelsen skriver sedan ett förslag till svar på motionen. Och då kommer styrelsen att föreslå kongressen att fatta beslut antingen att man ska bifalla motionens yrkanden eller man ska avslå dem eller det som heter besvara. Att besvara innebär att det här är någonting som styrelsen ser att här jobbar DIK redan med frågan på ett ungefär så som motionären föreslår men inte exakt. Och då väljer man att besvara en motion. När styrelsen har gjort sitt förslag så skickas alla förslag och handlingar till kongressombuden. Och sen fattar kongressen beslut den 15-16 november 2024. Hoppas att just du har fått tankar kring vad du vill förändra och vill dela med dig till DIK utav hur du tänker att DIK kan bli bättre framtidssäkrade. Jag ser fram emot att läsa de motioner som kommer in. Självklart är du välkommen att höra av dig om frågor eller funderingar om du får sådana längs vägen. Tack för idag!